Hej tjejer. Hej. Läget? Bra. Det är bra. Vad händer idag då? Vi ska sätta in möbler i Gizmos bur. Ja, men vem är Gizmo då? Det ska bli vår hamster. Vi har inte fått den än, men vi ska... Det är så att ni har ju längtat efter att ha en hamster jättelänge. Och nu har vi bestämt oss att vi ska skaffa en hamster. Ja. Och det vi har börjat med det är då att vi har köpt en bur. Mm-hmm. Och när vi köpte den här buren så var det ju massa problem att när vi skulle beställa den. Det tog lång tid, de skickade den fel, de skickade den till Norge, sen skickade de den hit. Det var massa strul. Men till slut så fick vi då buren som vi ville ha. Och vi har valt att ha en bur i glas, vi tycker det är fint. Ja. Och idag så tänkte vi göra så att vi tänkte bygga buren, sätta in alla saker vi har köpt och så här för att göra det fint. Så att Gizmo har ett fint hem sen när han kommer. Ja. Och vad kommer Gizmo heta? Hamsen kommer heta Gizmo YouTube Hillner. Mm, nej, ja. Det var du som säger det. Och vi har Gizmo Kiwi. Gizmo Kiwi Hillner. Okej. Nej, Så det vi ska göra idag det är att vi ska börja pilla med buren och göra den fin och designa den. Så kör vi. Och vi har ju, här ser vi vår bur. Den är gjord av glas. Och vi har ju valt att ha en bur av glas. Dels så tycker jag personligen att det är lite roligare än en bur. För det känns som ett fängelse. Mm-hmm. Och sen vill vi filma Gizmo för han ska bli en superstjärna på YouTube. Mm. Ja. Så här är vår glasbur. Och vi har redan fuskat lite. Vi har satt i lite strö här. Och vi har ju valt hampaströ. Varför det? För att det dammar mindre. Och du är allergisk mot de andra små. Ja. Det är så att jag är allergisk mot almträ. Och mycket strö. Al. Och mycket strö görs just i al. Därför har vi valt hampaströ. Det ser ut så här. Det är också lite hårdare. Ja, lite hårdare också. Så att det inte är... De här små sakerna kommer in i deras ögon. Ja. Och vi ska ju göra så att vi har lite olika nivåer på ströet så den kan gräva så här. Så vad ska vi börja med tjejer då? Hjulet. Vi börjar med hjulet. Det typ ska jag kanske stå här kanske. Eller? Ja. Kan vi berätta lite om vårt hjul? Ja, vi har det största hjulet för att om man har mindre, då så när den springer, då kan den få nackskador. Ja, och ryggskador. Ja. Så vi har valt det största hjulet, för de rekommenderade det i affären och sa det att ska man ha en hamster ska man ha gärna så stort hjul alltså som möjligt. Alltså en guldhamster. Ja, så att inte ryggen kröks när den springer här. Ja. Så vi valde det största hjulet. Ja. Kan vi... Så gömmer du den här trädbiten lite där inne som det finns. Men ni kanske går där på oss? Ja. Och vi har ju valt att ha en bur som är en så kallad naturlig bur. Med naturliga färger. Vi skippar allt det här med rosa, grönt och såna här saker. För vi vill att det ska vara lite naturligt. Men vi har en sak som är lite så här. Ja, vi har en sak som är lite färgglad. Och vad är fördelen med att ha en naturlig bur? Att man inte behöver störa den så ofta. Och hamstern blir mer tam. Snabbare när man har naturlig bur. Det är bra. Så, när vi sätter hjulet, vad ska vi sätta i nu? Sandbadet. Vi tar sandbadet, ja. Och det kan vara typ... Vi sätter där. Så, kan ni berätta lite om sandbadet? Vad är det till för? Varför har man det? Det är som ett badkar för oss. De badar i sand och vi badar i vatten. De gör någonting mer i sanden. De kissar och bajsar. Ja. Vi ska ha en stege här. Jag vill inte se. Nej, men vi ska ha den så. Stege. En stege som kommer upp. Så gömmer det lite. Så. Så, det är jättefint. Och så kan vi börja med den här. Lite. Och under den här då, tänkte vi ha... Ja, vi har köpt en liten grej som egentligen är en kanin. Men vi ville ha liksom en extra nivå i buren. Som kan klättra och göra lite sådär. Så men först så ska vi bygga någonting så att den kan ha ett ställe där den kan gräva jättemycket. Då har vi den här. Och det är en slags bro. Men man kan även ha dem för att skapa lite olika nivåer i buren. Ja. Och den gör vi typ så. Och så lägger vi in massa strö här.
nu ska vi sätta in den här lilla huset, eller plan 2. Vi har lagt en sån här stege här, så den ska kunna komma ner till sandbadet. Ja, vi har gjort en liten speciallösning här, för vi har skruvat in den här lilla stegen med en metallplåt där under, för att det ska se lite snyggare ut och att den ska sitta lite fast. Ja, precis. Och sen så har vi lagt mossa ovanpå för det ska se fint ut. Så vi tar den längst ner på vatten. Så. Så nu går den liksom ner till sandbadet. Ja, det blir jättefint. Så jag ska klättra den upp från sandbadet upp till den här. Ja, precis. Så, vad har du där, Vilda? En typ en liten så här leksak. En leksak. Typ en glålig leksak. Så. Någonting att för hamstern att pyssla med. Där. Vad det nu är för någonting. Och sen så vi använder tallrikar och han använder matskålar. Ja, vi har köpt tre matskålar. Det här är egentligen till reptiler. Men vi tyckte de var ganska fina. Ja. Där vi kan ha mat i hamstern, ja, och vatten. Vi kommer ha två stycken vattenskålar, en här också, för att ja, den kanske inte orkar gå hela vägen dit. För att det är bra att ha lite vattenskålar här och var, nu, ja, när det är varmt. Där. Sen. Och sen har vi bara detta kvar, men det måste man sätta i taket. Ja, detta är en, också ett litet bo med en kokosnöt som vi har köpt på Zoogiganten. Ja. Och sen så har vi bundit en, du kan hålla den. Mm. En liten steg eller ramp till den. Yeah. Men först så satte vi in de här krokarna i kokosnöten och stack dem upp där. Och det tyckte vi var lite farligt om man skulle fastna. Så vi byggde en liten egen med snöre som var lite mer snällare. Yeah. Men och det måste man sätta i taket ju. Och den ska vi sätta i taket, ja. Mm. Men det vi också ska göra är att vi ska sätta mossa på alla de här stegarna. Så att vi förhindrar att hamstern kanske fastnar i mellanrummen här. För de har ju små tassar, så det har vi blivit rekommenderade. Vi har sett andra från Amerika som är jätteduktiga med hamstrar som sa att man skulle göra så. Och, det... och den här bananen är en gnagelsak som man kan gnaga på. Ja, ska vi lägga där. Vad fint. Så. Så, då är vi nästan klara. Ja, det tar nu. Det ser väldigt fint ut nu. Ja, jag får titta. Och det bästa med glas är att vi ska kunna filma Gizmo på ett bra sätt. Så vi ser honom och ser vad han hittar på. Och det är lite mer naturligt. Ja, och det kommer bli många filmer med Gizmo, eller hur? Mm. Ja. Han kommer hitta på massa bus. Ja. Och vill ni följa våra äventyr med Gizmo så får ni jättegärna klicka på gilla. Och gå in på vår kanal och prenumerera. Och tummen upp. Så får ni meddelanden när vi har fler filmer. Och en tummen upp. Ja. Så, ska vi sätta på gallret då? En mossa först kanske? Ja, vi kan sätta på mossa på stegarna. Här har vi alla saker. Och här har vi samlat alla hamstergrejer. Och Vilda har varit jätteduktig. Hon har pluggat massor med hamsterinformation som hon kan supermycket om hamster. Så ja, här har vi mossa. Det är också från reptiler. Det är också mossa som vi har köpt. Som är till reptiler, men man kan ha det till hamster också. Och på den här sandbadet limmar vi på lite såna här saker. Ja, för jag det lite finare. Nu ska man sätta på den här stora. Nu. Ja. Vänta, jag ska läsa. Man ska... Mer så här så att det inte blir jobbigt. Och sen så bara... Uff! Vad dammigt det var. Typ... Uff! Ja. Ja. Typ, jag vet inte hur jag ska göra så kanske. Ja, vi får göra det lite snyggare sen. Ja. Men tanken är att vi ska ha lite mossa så. Om det i alla fall jättesnyggt. Jag vet inte vad. För att han inte ska typ så här fastna med sina klor, tassar, ja, där så i de hålen. Mm. Nej, det här kommer inte vara... Vi får göra det lite finare sen. Ja. Ja. Vi har ju varit och handlat en massa saker till hamstern, eller hur? Ja. Massa olika affärer. Så vi tänkte, vi tar med er tittare på en liten tur. Hur det var när vi köpte allting. Ska vi göra det? Ja.
Så den ska vi sätta i den sista lilla grejen. Det är den här kokosnötgömstället. Mysigt. Så om vi om du tar under den där och sen sätter det upp. Det är som en träkoja. Snöret här. Så stänger den. En liten träkoja till hamstern. Så. Där ja. Den springer upp där. Ja, och vi ska också lägga mossa på den där. Vi ska lägga mossa på den där. Vi la mossa här uppe. Ja, bara för att det ska lite... Där vid matskålarna, för att det ska se lite finare ut. Ja. Lite mer naturligt. Ja. Nu fattas bara hamstern. Ja. Nu har vi då kvar att köpa hamstern. Huvudpersonen själv. Vi tänkte i nästa vecka så vi går ut och tittar lite på hamstrar och så. Se om vi kan beställa en eller köpa en. Beställa? Ja, eller hur man gör. Ja. Va? Och vill ni se när vi köper en hamster och när hamstern kommer hem till oss, så får ni såklart prenumerera på vår kanal och glöm inte alla andra avsnitten som kommer med just hamstern. Det blir kul. Spännande tjejer. Hejdå! Ni har längtat så mycket, eller hur? Ja. Ja. Ska vi vinka hejdå? Hejdå! Tack för att ni kom på videon. Ska vi fortsätta pilla lite här? Vad är det för något? Vad är det för något? Kulla sig. Du kommer ramla, Gizmo. Gizmo, du kommer ramla. Gizmo.